Hej Pontus! Hej Emma! Hej! Idag ska vi prata om kulskruvar. Okej. Och det är väl ett av dina specialämnen kan man säga. Ja, jag har nog varit bekant med dem i 35 år faktiskt, så det har blivit så. Ja. Jag tänkte att vi ska fokusera på hur man skyddar och underhåller sin kulskruv. Och vi kan väl börja med smörjning till exempel. Vad ska man tänka på där? Man ska väl framförallt tänka på att man ska betrakta en kulskruv som ett oskyddat lager. Och därför måste det smörjas ganska frekvent. Tätningarna i kulskruvar är också ganska veka. Man kan inte ha dem för stabila helt enkelt, för då hade det gått väldigt trögt. Om man jämför med linjärprodukter till exempel, där har man ett helt annat förhållande hur man kan täta och skydda i och med att hastigheterna är lägre. Kulskruven roterar, så man har en ganska hög hastighet här på ytan jämfört med hur fort muttern rör sig. Så det ger lite andra förutsättningar. Och visst är det så att man behöver smörja en kulskruv oftare? Jo, men det är just det handlar om då, eftersom man inte kan ha lika stabila tätningar så kommer man ha en större förlust av smörjmedel och måste fylla på oftare. Man kan säga, om man sätter en sån här tillsammans med ett linjärlager som de samarbetar, så kan du faktiskt behöva smörja kulskruven 10 gånger så ofta som du behöver smörja linjärlagret. Det är en stor skillnad. Ja. Vilken typ av fett är det man använder? Det enkla svaret är att man använder egentligen samma typer av fett som man har till kullager. Okej. Avslutningsvis så har jag hört dig säga en gång att det bästa sättet att skydda sin kulskruv är att istället köpa en linjärenhet. Ja. Vad menade du med det? Det menar jag egentligen att den här oskyddade ytan utsätts ju ofta för föroreningar. Och så de måste ju skyddas på något sätt, för annars kommer de in i muttern här och så försämrar de prestandan och förstör grejerna till sist. Och då kan man ju köpa den skyddet färdigt. Så här har vi en likadan kulskruv som ligger där inbyggd på ett väldigt bra sätt faktiskt. Så just i denna typen av inbyggnad så har vi upp till en IP65-klassning, vilket betyder att den är säker för högtrycksspolning och kan användas i livsmedelsmaskiner. Så det är ju liksom andra änden jämfört med en naken kulskruv. Just det. Tack så mycket för svaren. Vi hörs snart igen.